Jag ska bestämma resultatet och jag ska förklara vad det här blir. Och om vi gör först så att vi räknar ut vad det här blir så ska jag förklara varför. Tangens 75. Sådär, så får jag 75. Och det jag får här då, tangens 75, det jag först räknar ut här, det är ju bestämmer förhållandet mellan motstående katet och närliggande katet. Sådär. Så här får jag då förhållandet av det här i en rättvinklig triangel, men det skriver jag inte ut här. Så här är förhållandet mellan då motstående katet och närliggande katet som ger den här vinkeln 75 grader då. Sen om jag tar taninvers så betyder det att om jag tar ett förhållande mellan de här båda katetrarna i en rättvinklig triangel och tar taninvers på det så får jag vilken vinkel det motsvarar. Så taninvers och tangens, de två tar ut varandra. Så den här bestämmer vinkeln som ger förhållandet som finns där då. Så här får jag tillbaks alltså vinkeln 75 grader. Så taninvers och tan, sådär, för någon vinkel här, till exempel 75, tar ut varandra. Och det här kanske vi ska skriva så här istället. Svar. Tan invers och tangens tar ut varandra. Sådär.